Aktiesparare agerar, fastighetsstrategier och sorgebarnet bjuder in till kapitalmarknadsdag. Det är fredag den 28 november, klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. God morgon allihopa. Med mig denna morgon sitter ingen mindre än Elin Wiker, kär kollega här på EFN. Känner Elin? Så är det. God morgon. Nu, USA var stängt och ganska nyhetsfattigt får man väl ändå säga. Men vi har faktiskt fått en del intressant statistik från Nordnet och Avanza på hur aktiespararna har agerat denna volatila börsmånad som snart är avslutad. Vad kan vi säga om det? Att spararna gör precis som vanligt. De säljer det som har gått bra och köper det som har gått dåligt. Jag vet inte om det har att göra med att man vill känna att man gör en bra affär. Det är ju Black Friday idag och allt. Så att det kanske är någonting i det psykologiska. Jag tycker fascinerande. Novo Nordisk ligger på mest köpta listan. Jag har ju legat där ett tag. Men de bara fortsätter ner. Och Nibe också hittar vi där. Och just som du sa, på sålda ser vi Astra och Lundin Gold som båda har gått väldigt bra. Inte minst jämfört med Novo och Nibe. Ja, verkligen. Sen så har vi Evolution som så här, inte gått lika bra. Så man nu kanske då tar stoppen i. Ja, väldigt intressant. Ja. Nibe som är verkligen en småspararfavorit och det har väl Novo också varit. Men det har gått dåligt sedan du slutade köpa värmepumpar. Sen jag slutade köpa värmepumpar, men nu kanske jag måste uppgradera den så kanske går bra igen. Hörde du, vad händer annars denna morgon? Castellum presenterar ny strategi och utdelningspolicy. De har gjort det lite tidigare men de kommer presentera det idag. Vi kommer återkomma till det alldeles strax. Stibtech däremot, denna serieförvärvare som har gått väsentligt sämre än de andra stora. De har kapitalmarknadsdag med start klockan 14. Om vi börjar så här, varför, vi ser på den här kursgrafen, det är Stibtech som är längst ner. Varför har den gått så dåligt jämfört med de övriga? Det som också är fascinerande, om vi skulle dra ut den här kursgrafen så skulle det se likadant ut. Det skulle nog nästan vara ännu tydligare. Stibtech är ju ett problembarn. De har dragits med lite olika problem. De byter av varandra. Man gjorde ett stort förvärv i Storbritannien inom då EV Chargers, alltså elbilsladdare, som sen man insåg att man köpte ganska dyrt. Det slutade gå så bra. Den här brittiska ekonomin har inte varit så upplyftande. Det här är ett bolag som också ska ha högre tillväxt och högre marginaler eftersom de verkar inom lite mer defensiva sektorer och lite mer nischat än de övriga. Det är i alla fall vad man har sagt. Nu har man ju totalt lyckats med att misslyckas helt enkelt under ganska lång tid. Det är en ganska stor besvikelse tycker jag med den tillväxten man visar. Det är ensiffrigt organisk tillväxt. Man har inte så mycket utrymme att förvärva heller för man har en ganska hög skuld. Så att vi har pratat mycket om att det är kapitalmarknadsdagarnas mecka nu, alltså det är väldigt många. Det här är ett bolag som verkligen behöver en, för man behöver presentera den här då en uppdaterad strategi, vad man ska göra åt de här problemen och hur man ska få det här att lyfta. Den här bolaget är också betydligt lägre värderat än de övriga. Så skulle man få snurr på det så har det både en värderingsresa och en vinstresa att göra. Så att jag förstår, det är väldigt många analytiker och banker som pushar för Stibtech. Men det lossnar riktigt där aldrig. Ja, intressant. Du har kommit med en del uppdaterade finansiella mål inför kapitalmarknadsdag. Jag vet inte om det är något som sticker ut. Man säger bland annat att totaljusterad EBITDA-tillväxt ska ligga på 15%. Nettoskuldsättningsgraden som jag var inne på ska ligga på under 3. Vi får se hur det går för dem senare idag. Vi kan också nämna att Sveriges BNP steg med 1,1% under Q3 jämfört med föregående kvartal. Jämfört med samma kvartal förra året så var det upp 2,6. Detaljhandeln lite svagare. Kalenderkorrigerat säsongrensat sjönk den 0,3% sekventiellt. Upp 3,4% jämfört med förra året. Får se Black Friday. Följetongen Intellego kommer med nya grejer. Redovisningsfirman Deloitte har informerat bolaget om misstanke om bokföringsbrott i samband med pågående revision för 2025. Jag vet inte om det finns något att tillägga. Nej, det blir bara värre och värre och gropen blir bara djupare och djupare. Ja, vi får se var det där tar vägen någonstans. Vi ska också nämna att sportklädestillverkaren Puma var upp nästan 20% igår på Frankfurtbörsen. Detta efter att det har kommit rapporter om möjliga uppköp, bland annat från kinesiska Antasport. Det är CNBC och Bloomberg som rapporterar om det här. Det här är en aktie som är nere på 10-årslägsta, har det tufft. Så att någonting kommer ju hända. Någonting kommer hända, någonting måste hända. Den här uppgången vi såg igår var den högsta uppgången vi har sett sedan oktober 2001.
Så att det bubblar ändå lite där. Jag tycker det är spännande det här kinesiska Anta Sports. Det äger ju då bland annat Salomon, eller det äger ägaren till Salomon och då också det här märket som många bär som jag aldrig kommer ihåg hur man uttalar, men det börjar på A och sen så har det massa bokstäver efter det. Massa bokstäver efter det och så äger man Fila. Så att Arc'teryx får jag nu höra i örat. Jag hoppas det är rätt uttalat. Så att, det här kan ju vara deras väg också, det här kinesiska bolagets väg in mer på den europeiska marknaden. Puma har haft problem väldigt länge, men det är ändå ett varumärke som jag tror många känner igen. Ja, det är spännande att följa det. Det är ju ett gammalt känt varumärke. Så vi ska titta när börsen har öppnat nu. Det ser väl svagt grönt ut, kan man säga så. Vi kan nämna att Telia, JP Morgan höjer rekommendationen till övrigt från behåll riktkursen till 46 från tidigare 40. Den aktien är upp 2% på den nyheten. Paradox som kom med en förväntad nedskrivning igår. Danske Bank höjer rekommendationen till köp från behåll riktkurs 210 från 180. Den aktien är upp närmare 3%. Och så hade vi Stiptech då. Ja, nästan förändrat knappt. Och apropå serieförvärvare så kommer Goldman Sachs ut på morgonen nu med en antal analyser bland annat på ett gäng serieförvärvare, Adtech, Lifco, Indutrade, där då Adtech får en köprekommendation. Den aktien är upp knappt 2%. Lifco och Indutrade, de får varsin behåll. Spännande. Knowit, näst största ägaren JCE Group, har köpt ytterligare 250 000 aktier. Innan det här så ägde man 8,5, osäker på vad man kommer upp i. Sen fick vi precis reda på att JM rapporterar om att man stryker om verksamheten för att öka effektivitet och lönsamhet. Den aktien är upp hela 0,1% på den nyheten. Känns ganska nyhetsfattigt idag. Ja, det är nyhetsfattigt. Sen hade vi Castellum. Jag har inte sett att det kommit ut något på Castellum. Det såg att det skulle komma 9. Jag tror att de drar igång den här telefonkonferensen då, där de kör igång. Men är det inte så att de har egentligen kommit ut med en hel del information tidigare? Och vad är det den sa? Det är en ny strategi och nya mål då. Man ska nå en årlig avkastning på eget kapital då på minst 10%. Utdelningspolicyn justeras också. Man ska dela ut då 25% av intäkterna från fastighetsförvaltningsresultatet eller förvaltningsresultatet. Jag kan tycka att man ska vara lite mer nykter när man pratar om utdelningspolicies. Vi kommer ihåg hur det såg ut 2022 och 2023 när många fastighetsbolag tog in pengar och delade ut pengar. Jag tycker inte det ser så bra ut och det är inte hållbart. Man borde ha en flexibilitet i de här policyerna. Men det som annars blir spännande är ju att fastigheter, det verkar ju aldrig gå bra hur mycket vi än önskar. Nummer 2 är ju att Castellum också går ännu sämre än övriga fastighetsbolag. Vi har ju tidigare pratat här med Carl Holve om att det finns kanske en Akelius-rabatt i det här bolaget. Det ser man där. Jag tror det var en 2-årsgraf vi såg här tidigare på Castellum. Ett relativt fastighetsindex och det är ju imponerande att den har gått så pass mycket svagare. Gamla fina Castellum på något sätt. Ja, men man tänker väl att Akelius är lite av en oberäknelig storägare. Att han gör som han vill och vad han tycker är bäst. Och det är inte alltid kanske vad aktiemarknaden verkar tycka är bäst. Om vi kommer ihåg hela fadäsen med Academedia. Nej, intressant att följa hur som helst när det vänder för den sektorn. Om vi försöker avrunda lite grann och titta på vad som händer just nu så är det väl inte några stora förändringar. Det är fortfarande Paradox som är vinnaren bland dagens, där vi såg nyheter. Även Telia går bra på den höjda rekommendationen. Annars ser det ut att bli en väldigt, väldigt lugn dag denna Black Friday. Vi ska prata mycket om konsumenter idag i Börslunch. Köper du någonting kul idag? Väldigt, väldigt oklart. Jag ska gå in på AIK Shop och se om det finns någonting att fynda idag. Men vi får se. Börsfrukost är klart för denna vecka. Tillbaka nästa vecka igen 8.55. Men redan 11.45 så kommer Börslunch tillbaka och då blir det väldigt mycket fokus på just Black Friday och konsumenten. Vi har med oss Jon Arnell från von Euler & Partner och så har vi Isabella Amadi från Prisjakt. Då ska vi prata om det. Det blir väldigt kul, eller hur är det? Fynda i affärerna och fynda på börsen kanske. Så blir det. Tusen tack för att du tittat på återseende. Trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.